Han har skadat sig. Och det. Elbow. Ja. And it was very hot. Kang, man. Kang, Thailand. A lot of blood. Yeah, blood, so much. Många. Känner du dig sugen på thai-boxning nu? Lugn, det var i Thailand det. Där tillåts, till skillnad från i Sverige, i princip alla typer av slag, sparkar och kast. Det vill säga även armbågar och knän mot huvudet. Thai-boxarna vet vad de gör och hur man hanterar och begränsar smärta. Jab, because training, not training. Man måste ju förbereda sig. Alltså när man boxas på den här sporten så går en vanlig kille upp och boxas så skadar han givetvis sig. Du kan inte hoppa upp i en ishockeymatch och liksom tro att du kan tackla en NHL-spelare. Men om man tränar för det här så lär sig kroppen att ta emot smällar och även se smällen när den kommer så att man kan flytta sig lite och sånt där. I Thailand livnärde sig Anek Sap på thai-boxning och tillhörde eliten i sin viktklass. Men sedan en tid tillbaka bor han i Sverige och han har tagit sig till klubben Helsingborg Muay Thai. Det är en jättestor tillgång för klubben, för mig och för hela klubben. Han är väldigt rutinerad och thailändarna kör ju thai-boxning på ett annat sätt kan man väl säga. Och jag hoppas att han ska kunna lära mig mycket clinch och armbågar och alla tekniker egentligen. Men... Alltså, han har ju gått 185 matcher så att det är ingen av oss som kommer upp i den nivån. De här små grejerna som man kan visa är väldigt viktiga för oss. Så det är därför vi vill att han ska hjälpa oss. Do you miss your country, Thailand? Yes, so much. Kom kittung. Kittung, mamma. So much. What do you miss? Papa, mamma, Thai food. Every people, Thailand. But you have a lot of Thai food here in Helsingborg. No, not same.